Vi kompletterar ju varandra så bra, så att jag är ju rädd att om hon utvecklar de där delarna som, så behöver hon inte mig längre. Jag brukar ibland beskriva min och Patricks relation som att jag är den som viftar med armarna och kommer med massor med spännande idéer och, du ser ju, och har massor med visioner, och sen så är det Patrick som tittar på dem och säger, ja men om vi gör så där och så här så kan det bli verkligt. What she said. Det går inte att vara rättvis som chef, då lyckas du inte. Det är nästan helt omöjligt att vara en demokratisk chef. Men följer du alltid lagar och regler och är etiskt tänkande så blir du en bra chef. Att varje person är en stjärna, har en potential, har en passion, den ska bara lockas fram. Du är en stjärna, ska bara hitta det där hos dig om du nu inte har hittat det själv.